reminding me of you. There's a girl, I recognize her curly hair, but not the guy that she's walking next to. And suddenly I start to see that you and me are done. How do I know my time is up when it's taking over? Why do I feel this much right now? Cause it's taking over. Love's never bothered me this much, but it's taking over. I told you when I still had the chance, but I was too young to feel what's in the air. Yeah. Now sunny Sunday turned to Monday when I saw his arms around your waist and eyes overall. And suddenly I start to see that you and me are gone. Ja, det var fantastiskt trevligt här. Vi pratade med en av ägarna innan här och vi ska in och handla lite i butiken här sen så småningom. Ja. Det blir kul att smaka på bisonkött. Precis. Titta vilken liten. Det har vi aldrig testat. Nej. Mm-hmm. Ja, annars så är det bara att ringa numret där om vi inte ser något. Ja. Okej, så bra. Men ett kontakt kan inte. Och där är nog någon sorts korv. Ja. Aha. Bison stockade med cheddar och bacon. Ja, ju då. Det där är mer bara bison. Bara bison. Mm. Bison bresaola liksom. Aha, ja ja, tunna skivor då ja. Mm. Ja, då ska vi kika på vad vi köper för någonting. Mm. Du. Vi provar väl början där, sa jag. Det känns som så. De ser spännande ut. Ja, riktigt spännande. De ser väldigt spännande ut. Ja, det kan jag tänka mig. Bisonbörjare. Oj då. Ja, det kan jag tänka mig. Ja, just det. Men du, vi kör en sån. Då får du stanna där, Sally. Stanna där. Har du kanske någon broschyr här eller? Nej, de är nog också slut för det. Nej, okej. Nu ska vi se. Ja, så är det. Inte begära för mycket när man kommer. Säsongen är över. Ja, du var så modern, ja. Ja, jag är så modern, ja. Helt och hållet. Perfekt. Mm. Så vi testar dem. Titta, vad bra. Tack, tack. Tackar, tackar. Då så. Klarar vi kvällen med? Ja. Det tror jag också, definitivt. Sunny Sunday, I was walking on my own. These streets, they're still reminding me of you. Då ska vi ta en sväng och kika på toalett och dusch, servicehuset. Häng med! Här står du och diskar. Ja. Någon ska göra det. Vad fint det är. Jättefint det är. Riktigt fint. Oj, det är. Riktigt trevligt. Oh, ja. Det finns inget att klaga på. Rejäl diskho. Oh, ja. Det är ju två stycken. Två stycken, perfekt. Ja. Kika in här lite. Här var dusch. Mm. Och det är två stycken likadana. Ja. Det är det, det är det. Ja, det finns inget att klaga på. Jättefint är det. Kanonfint. Mm. Och här kommer vi in till toaletterna. De
Då har vi en stor handikapptoalett. Mycket fräscht och fint är det. Och här är den andra toaletten. Välstädat och fint. Och snäll du är Tina som tog disken som jag skulle ha gjort. Ja, men du lagade ju maten. Idag lagade du all mat. Så kan jag väl diska. Eller hur? Var det jag som gjorde det? För mig att det var någon. Om det inte var jag så måste det ha varit du. Ja, så är det nog då. Ja, jag tror det. Jo, det var ju grillningen ja, och det är jag som brukar sköta den. Ja, potatisen skötte jag ju. Nu ska vi gå bort och titta lite här på gråvattentömning och toatömningen. Det finns 20-30 platser. Det är 20 platser som ni ser på den här sidan. Sen så finns det en del platser som man kan stå ut med den här långa, långa väggen här. Mm. Man bara njuter. Ja, det är härligt. Det är det. Titta på färgerna på träden. Sagolikt är det. Här har vi gråvattentömningen. Har de gjutit en liten platta här. Mycket behändigt. Och på gaveln här på väggen har vi tömning för toa. Enkelt, smidigt, vatten bredvid i en slang. Mycket bra. Här kan man gå emellan de här hagarna för bisonoxarna. Så vi ser här då, det är en häst som står här borta tydligen som man snällt går förbi. Ja, det är ju det. Och smyger vi emellan. Oj, där var det stopp. Så. Sally. Det luktar lite här. Håll in henne, det är ström där. Ja, ja. Det är väl, åh, vilka stora bästar. Hej på dig du. Ja, titta där Sally. Det var en riktig kompis. Vad gyttjigt det var där inne. Där ligger den mitt i gojset. Hittar du blåbär? Nej, ja det också. Men inte blåbär jag plockar. Nej. Jag plockar lingon, ja. Lingon? Ja. De är så röda och granna så. Här har de som en liten bardisk. And suddenly I start to see that you and me are done. How do I know my time is up when it's taking over? Why do I feel this much right now? Cause it's taking over. Love's never bothered me this much, but it's taking over. I guess that I need you by my side. I told you when I still had the chance. Mycket, mycket trevligt gjort här. Mm. Det är mysigt då. Suddenly I start to see that you and me are gone. Time is out when it's taking over. Why do I feel this much right now? Cause it's taking over. Love's never bothered me this much, but it's taking over.